bloggen. Jag ska bara säga det att klockan är 2:10 på natten. Och vi håller på att lasta in. Här åker Jonathan. Och som han kör. Och han är ändå på gott humör, va? Alla är det helt otroligt. Nu låter jag ju klyschig och så, men alla kämpar och sliter, va? Och så går det bra och det funkar bra. Och vi kommer iväg och alla är på så bra humör. Och här är Mattias. Är du trött? Ja. Okej, har du något att säga? Ja, känner konstigt. Okej, behöver du på toa? Magsjuk. Han är magsjuk och ändå är han så glad. Och här ute håller de på att lasta i lastbilen. Hur går det för er att lasta lastbilen egentligen? Gör det? Ja. Går det bra för er inne också? De hör mig inte ens. Går det bra för er att lasta den? Ja, det är en blogg. Ja. Jättebra lasta. Och här åker de upp och oj, oj, vad det lutar och så. Okej, men hej då bloggen. God natt när det blir natt och allt sånt. Och tack Hudiksvall. Det blir kul att komma tillbaka till er. I sommar, vecka 29. Eller hur, Miske? Yes. Bra, hejdå.